Med. Okay. Uh, den här handlar om kombinatorik Till exempel, är det med koder också. Till exempel, det är ju oftast är det ju PIN kod eller låskod som vi har, vi har gjort den här som kombinerar så till exempel de flesta har ju låskod som har antingen 3-siffrig eller fyra Är du med? Precis. Och 3-siffrig till exempel hur, hur många gånger eller hur många kombinationer kan vi göra? Om vi kan använda Siffrorna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och sen 0. Och vi kan använda den, dem allihopa. Så jag har möjlighet för min första siffra är ju tio möjligheter. Hänger ni med? Ja. o den andra det är också tio möjligheter. Och den tredje det är det också tio. Det är därför den som först som en, uh, som uh, uh, som har kombination har kodkombination uh, den som kommer först är ju direkt. Och sen man kan ändra hur mycket man vill sen efter det. Men det är 000 som är standard då. Så om vi tittar på det här, om vi multiplicerar den här så det finns 1000 kombinationer. kombinationer. Okay. Så det finns 1000 kombinationer. Så det betyder att det tar Ah, dumo sa Prova Ala Tucson, ang dohar glam tin pin code. Din ko binahon sa so dumo sa Prova Ala Tucson. O defense, may ligat at dukan na uh, do Clara Dempo first of check. Men, on the interdes so of her chatter. Do. Okay? At some hand do, on yung skule, ha, firalos, a so haryog, tiyo dar, 10, 10, 10. så har jag istället 10 000 möjligheter. Det är därför att oftast är det ju, vår kod är ju sexsiffrig ibland. Då är det lite, le, lite svårare att lösa den. Okej, okay, hänger du med? Aba, bro. Okay. tila example na do, ni Erpo eh, konditory. Conditori da fin sa uh, ulikadrikur dar, kafe, ti, ulikadrikur, visayar at numhar. Eh, uh, fem ulikadrikur. O san numhar, uh, tre ulika, smorgusar. Smorgus. Then we have uh, Oh vi säger fyra olika uh, kakor till exempel så so vad är hurmonga mayligheter mm. kan do ha man kan uh, ice faktiskt den har man kan skriva sahar da uh, jag har dricka dricka ett osens morgus ett osen kak ett Och sen kan man ha drika 1 fortfarande, smörgås 2, kaka et Sen drika 1, smörgås 3, kaka 1. Man kan lista dom, men det tar så lång tid att lista dom. Vad kan man göra är du kan multiplicera alla dessa. Så har du 20, 60 möjligheter. el arcón binajona. Ano ¿Ana más? ¿Mm? De ahí se suerte en el canjo sort of kind of combinatorio. Eh, et exempel också är att uh, du har till exempel du har person 1, person 2, person 3, person 4. De är större Hur många möjligheter kan de uh, stå i en uh, plats då? En stol till exempel. Det finns bara en stol menar jag. Eller hur kan ni ordna så att, uh, hur kan de få plats någon gång och sitta? Så, det, det är samma sak här också, ni kan uh, skriva allting. Vi har ju P1 där. P2, P3, P4. Och sen vi har P1

P4, sorry, P1, P3, P4, P2. Sen har det 1, 2, 3, 4, 5, 6 har jag redan för bara för P1 i början. Så jag kan anta att jag, om jag ska börja med P2 så kommer det också 6 stycken. Om jag ska börja med P3 jag kommer att få också 6 stycken. Jag ska börja med fyra. Jag ska börja också med... Jag ska väl, kommer att få, få också eh, sex stycken. Så jag kan anta att jag kommer att få 24 där. Men hur gör man det? Rent praktiskt. Precis. Ett multiplicerar med två. Multiplicerar med tre. Multiplicerar med fyra. Så får man 24 stycken där. Okej, okay. här är det inte så svårt va. Det är lite lättare den här. Okej. Vad sa du? Ja, jo, det är lättare denna gången faktiskt. Okej. Okay. Och det nästa som jag skulle gå igenom är ju... Uh, eller äter, den här också. Uh, du har ju låst fortfarande. 1, 2, 3, 4 men du kan välja bara mellan 0 eh, till 9. Och du kan bara anv använda en gång. Alltså du kan bara använda siffran en gång. Du får inte använda någon gång. Äh, två gånger. Okay? Så det första är vi, här har vi 10. Hänger ni med? Ah, hur många, många möjligheter för det andra då? Hur många siffror kan vi välja? Nio, jättebra. Och åtta och sen... Nej, bara sju. Det är bara sju, det är bara siffror mm. Ja, precis. Vi har fyrsiffrig och sen multiplicerar man bara då. det. Då är det lite, lite enklare att oh, göra. Så som sagt, det är ju lätt här gången. Det är inte så svårt.